Hej och hjärtligt välkomna till dagen nummer 24 på skitbussen, är lite försen, men bara lite lagom. Välkomna till i alla fall vad jag fick i julklapp av familj, nära vänner, kära och allt möjligt man nu kan få julklappar ifrån. Och vi ska börja med den här julklappen som jag fick från mina kära mamma och pappa. Den är för stor för att visas i kameran, men det är en jättestor tavla. Själva motivet är inte vad jag vill ha, utan jag vill bara ha ramen. Eftersom att jag har en sån här scratchable map på ställen man har varit i världen. Man scratchar, jag har varit där och där. Så scratchar man mer och mer för allt man har varit. Någonting jag även fick från mina föräldrar var en brödrost. Eftersom jag aldrig haft en brödrost. Alltså jo, jag hade en brödrost när jag bodde hemma. Men när jag flyttade hemifrån så har jag tyvärr inte haft en brödrost. Så man kommer här och bara, I need a toaster. I need to toast some bread, some marmalade and some cheese. Och så var det lika som lite rolig sak på julen, så var mamma, vad kom det? Bara, Fredrik, vet du vad bakgrundspapper är? Jag bara, det vet jag. Bara, bra, här får du bakgrundspapper, för man kan alltid behöva det. För behöver man inte diska lika mycket. Man bara, tack så mycket mamma, tack. Och en lite rolig sak som jag fick från mina kusin, det är one glass detector. Och liksom, det ser här små pluppar, vet inte om ni ser det, men det är små pluppar. Som ser ut så här, lite små blå pluppar och luktar med olika färger som regnbågsfärger. Så ska man sätta på sitt vinglas, för då vet du, kan du inte ta bort det. Egentligen, du har blå, jag har orange och du har rött. Då vet man, då kan vi inte blanda ihop våra vinglas med varandra, för alla har sina egna unika färg. Sen så har jag även fått en gigantisk stor godispåse, mina kära familj och vänner. Men mamma och pappas godispåse är tyvärr uppäten, så jag känner att jag kan visa den här i alla fall, lite bling snarare, men det var jättegod i alla fall. Och samt även om mina föräldrar fick den här gulliga lilla tomten, så ser ni vad gullig den är, och jag bestämde att den ska heta Ernst Bertil. Och såklart så får man alltid ett kuvert utan mormor när man fyller år, eller när det är jul, och så är det ett fint julkort. Och så ligger det såklart, varför ligger det? Babam! 500 kronor får man alltid av mormor. Och mormor, det är alltid uppskattat med kontanter liksom. Ja, mina kära föräldrar fick jag även 3 stycken kuddar och ett fibertäcke. Som, jag vet inte, så det är jättetunt. Jag fick 3 kuddar. Liksom, de tar ju mer plats än vad jag får plats med. Så jag kommer att försöka visa allting. Och liksom, jag behöver verkligen nya täcker och nya kuddar. Jag minns inte senast jag fick nya täcker och nya kuddar. Men det jag vet var att det var fett länge sedan jag hade det. Så att jag känner så här. Jag önskar dig nya, kissa ni det. Ja, men tjena, måste fick en snygg långärmad tröja som kommer att sitta, den sitter jättenice och skönt. Och man kommer här och bara, långärmad tröja kan alltid gå åt nu vid vintern. Och det är kallt och man blir frusen, så man kommer här bara, it's nice. Min kära chef på Donken har även gett oss en julklapp. Det står god jul Fredrik, önskar Kristin, så är det en tachoklad från Marabou, det är lite noblet. Och sen så är det lite tomteskum och fint inpacket. Jag känner det är gullig uppskattning som man får från sin chef. Man har kommit där och kämpat och gjort sin bästa, så får man lite gullig julklapp. Det uppskattar man, det känns i hjärtat. Jag har inte riktigt fått den sista julklappen av min bror, men jag fick en av dem i alla fall. Och det är det här mobilskalet från Idol of Sweden. Jag tycker den är jättesnygg och jättenice. Man kommer verkligen där och den bara, Bland mina närmsta vänner så hade vi lite Secret Santa också. Så jag har fått den här boxen från Hudda. Och så ska vi öppna den. Och vi får upp den, jag får inte upp den. Och då sa hon såhär, jag visste inte riktigt vad jag skulle skaffa dig, så jag skaffade lite saker som jag vet att du behöver. Hon har hört om min delikatorbollsepidemi, jag har alltid gjort delikatorbollar. Alltså efter varje nationell prov i 3 på gymnasiet så åt jag alltid 50 paket av delikatorbollar. Alltså förstår du, alltså på en månad åt jag verkligen minst 150 delikatorbollar, det var brutalt. Alkohol kan man alltid behöva när man partar. Och sen så har jag även fått lite shampoo, tvål och handkräm och allt möjligt. Det jag ska visa nu är inte riktigt en julklapp, men jag fick det på julafton av min kära moder. För hon har alltid bara, Fredrik, behöver du en sån här julgransstjärna? För jag har ju en extra som jag fått någon gång. Så jag fick den här julgransstjärnan, jättefin, jättenice. Det dock inte används i år, för jag fick det efter julafton och kände jag onödigt att sätta på den. Men den här kommer att användas nästa år, för nu har vi en julgransstjärna i alla fall som skiner, den glittrar, den bara boom, boom, boom. It's a star. Men det sista är i alla fall en regnbåge poncho som är jättesmart. Jag kan dock inte visa det, för jag kommer ta ut mer än vad skärmen visar. Men den är så jättebra att man kan sätta fast den. Och sen liksom, den är inte, täcker inte bara mig, den täcker även lite cykel. Och cykel så den täcker allt liksom. Så kan man sen spela fast den så vi kan, du blir inte blöt för 5 öre när du har på den. Och det kan vi inte klaga på, för det är det värsta jag vet. Cykla hem och så blir man blöt. Men det var allting för idag. Och glöm inte bort att ta det nya året, ta vara på det. Glöm inte bort dina nära och kära, så syns vi i nästa video, så är den sista 24 dagen av Christmas. Så kommer det vara en tillbakablick på 2018. Så hörs och syns vi! Puss och kram!